Wey, det går så bra för mig. Jag spelar Sims, men jag har ingen sim. Den är borta. Where's my sim? Hello. Ja, jag älskar det här jäkla buggiga spelet. Det är jättebra. Och där är en sim, kan jag ta den? Hallå. Kom tillbaka. Jag har ingen egen sim, jag behöver ta dig istället. Nej. Man får visst inte expropriera simmar från marken. Men jag har hittat den. Jag ska skapa ett nytt inlägg här och skriva nu Sims. Jävla skit.